Då är vi framme vid ärende nummer 22 och det är svar på en motion från Vänsterpartiet. Låt pensionärer vara pensionärer. Seniortaxa i kollektivtrafiken ska gälla från 65 års ålder. Och regionstyrelsens förslag till beslut är att anse motionen besvarad. Och jag lämnar ordet fritt och Göran Gunnarsson har begärt ordet. Varsågod Göran. Och då stryker sig Göran Gunnarsson och med det är det tom på talarlistan, nästan. Men då begär Emil Broberg, Vänsterpartiet, skriftligt ordet här och du får det direkt. Varsågod Emil. Ja, tack ordförande. Jag har räknat med att få en liten andpaus däremellan och förbereda detta ärende. Så nu har jag inte ens det framför mig. Men Vänsterpartiet... Det är ytterligare ett sånt där ärende som vi det är väl bra att man genomför det här, men vi, eftersom att vi har lagt en motion som vi tycker att den borde bli bifallen så yrkar vi bifall till motionen. Det här ärendet var ju någonting som retade upp väldigt många av våra äldre som, där man hade en taxa som, handlade, där, som inte följde pensionsåldern utan man hade en annan nivå på taxan. Så att bifall till Vänsterpartiets motion. Tack. Ja, och då gör jag så att jag tar lite tid så för du strökte Göran, du får tillbaka ordet och då är ordet ditt direkt. Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod Göran. Ordförande, ledamöter. Jag får nog att göra så här. I den här frågan så är det alltså så att, som jag sa, nämnde tidigare, så är det här alltså en fråga som jag har haft på mig i ett antal år med irritationen över åldersgränsen. Därför kände jag mig föranlåten att i valrörelsen gå ut med det här kravet att vi skulle ändra och ha en den skulle stämma med pensionsålder 65 år. Jag tyckte det var rimligt. Jag kollade och det konstaterades från trafikbolagets sida att det här är en försumbar kostnad för. Och jag la också då ett förslag som vi sen fick stor enighet om i fullmäktige. Så att tillstyrkan till regionstyrelsens förslag. Och med det var det tom på talarlistan och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det två förslag till beslut. Det är bifall till regionstyrelsens förslag att anse motionen besvarad. Och det är Emil Brobergs förslag att bifalla motionen. Är förslagen av mig rätt uppfattade? Och då tänker jag pröva de två förslagen mot varandra. Kan regionfullmäktige godkänna den propositionsordningen? Och då frågar jag regionfullmäktige om vi beslutar i enlighet med regionstyrelsens förslag. I enlighet med Emil Brobergs förslag. Jag finner att vi har beslutat i enlighet med regionstyrelsens förslag. Och reservation från Vänsterpartiet.